Carl August Wilhelm Moberg föddes i ett soldattorp utanför Mosulta Måla i Algutsboda socken i Småland den 20 augusti 1898 som ett av sex syskon. Han gick visserligen i skola under sex år, men undervisningen gavs endast under fyra av årets månader. Trots detta blev han som bekant mycket framgångsrik som skrivent och författare. Kanske hade vi aldrig fått uppleva hans storhet, för när Vilhelm Moberg var omkring 18 år gammal fick han pengar till en Amerikabiljett av en morbror i Kalifornien och tanken var att han skulle emigrera. Men hans föräldrar bad att han skulle stanna och när han fick löfte om att gå på folkhögskolan stannade han kvar i Sverige. 1919 blev Vilhelm Moberg volontär på Vastena Läns Tidning där han publicerade berättelser under signaturen Ville i Momåla. Han blev så småningom tidningens chefsredaktör. Och Det var också i Västernan han gifte sig 1923 och med Margareta Sofia Törnqvist fick han sedan fem barn. Med hjälp av inkomster från pjäser han skrev kundan 1926 ta ledigt för att skriva Raskens en roman om en indelt soldat och dennes familj i slutet av 1800-talet. En roman som också innebar Wilhelm Mobergs genombrott som romanförfattare. Hans mest kända verk är annars Utvandrarserien som han skrev mellan åren 1949 och 1959 och som beskriver en grupp människors utvandring från södra Småland till Minnesota i USA i mitten av 1800-talet. Ett öde de fiktiva personerna i romanserien delade med 1,2 miljoner svenskar däribland större delen av författarens egen släkt. Vilhelm Moberg var också politiskt aktiv. I romanen ”Rid i natt” som han skrev 1941 gick han till angrepp mot nazisterna även om handlingen i boken utspelade sig på 1600-talet och handlade om Smålandsböndernas kamp för friheten. Vilhelm Moberg hade under de sista åren av sitt liv svårt att skriva vilket kan ha lett till en depression. Kvällen den 8 augusti 1973 dränkte han sig i sjön utanför sitt hus i Söderäng på Väddö i Roslagen. Ett brev han lämnade efter sig till sin hustru avslutas ”Klockan är 20 över sju. Jag går att söka i sjön, sömnen utan slut. Förlåt mig, jag orkade inte uthärda.”